SM-guld för Kings och Ludvig Degernes Cup. Du fick vinna inför din läromästare Vedran Bosnić. Berätta, hur går tankarna här? Ja, men helt fantastiskt. Jag är överväldigad över den här publiken. Vilket fantastiskt stöd vi har haft på hemmaplan. Fullt hus i Scania-rinken. Fantastiskt. Bara tack alla som kom hit idag. Och extra krydda idag, självklart, att Vedran kom. Min broder och han som har jobbat så många år och timmar med, och han kommer och supportar. Det betyder världen för mig. Och sen få vinna inför hemmapublik och min familj och allting. Det betyder allt. Och när det som bäst behövdes, ännu en gång stiger farbror Tony fram och gör en toppmatch trots att han inte är helt fit. Nej, men vad ska jag säga? Tony är Tony. Lycklig klottad och Hansson. SM-guld, SM-guld, SM-guld. SM-guld, SM-guld, SM-guld. SM-guld, SM-guld, SM-guld. SM-guld, SM-guld. Här smällde det för SM-guld för Södertälje Kings. Alexander Lindqvist, hur tänker du när du står här? Nej, det är som en lättnad, det är så skönt. Vi är så värda det här och vi har jobbat för det här sedan augusti. Det är skönt. Det är jätteskönt. Var du orolig när de hällde i massa treor i början och ni inte fick i en enda? Alltså det är klart. Det är klart, de är ett bra lag. De är också i final. Men så länge vi håller till vårt spel och vår disciplin och vårt försvar, då är det lugnt. Alltså. Det är det vi har gjort hela säsongen och det är så vi har vunnit grundserien. Och det är så vi har dominerat oss igenom hela slutspelet. Beskriv känslan att spela i Södertälje Kings då. Nej, det är som en familj. Det är att de som vill vara med i Kings, vi sväljer era egon. Så vi spelar för laget, vi spelar för att vinna. Tack, vi går bort och firar med grabbarna. Nej, ja du, Martin Palmblad. Här står du i Scania-rinken som var välfylld denna kväll, söndag i mitten av maj. Och du står med ett guldplakett på bröstet. Hur går tankarna? Jag har sagt det till alla nu, men jag har aldrig satt inne på det lite under... Tjena Matte! Under slutet med CFN-finalen, vi ville mest att det skulle ta slut. Man har jobbat så hårt hela säsongen, man är trött, det är stress, det är ångest, det är basket hela tiden, match varannan dag. Så det är liksom som en vikt som har fallit från ens axlar. Det är så skönt att bara slappna av nu, bara få vara med alla gubbar i laget, de som man har liksom svettats med och kämpat med i en hel säsong och som vi förlorar förra året. Så det är så jävla lättnad bara. Om du ska på något snabbt sätt beskriva eller säga skälet till att ni kunde vinna den här matchen och då vinna serien med 4-1. Jag tror det handlar, det är så lätt i slutspel också, det är som så här X och Y liksom, alltså, det försvinner ur liksom, det försvinner liksom, det handlar bara om vilja till slut och den som vill mest och den som orkar pusha mest och den som är trött men ändå kan pusha. Och jag tror att vi ville så jävla mycket från förra året, så att jag tror det här, det handlar om sånt i alla sporter. Alltså, serieseger och inte särskilt många förluster där och nu 4-1 i finalserien. Det är ju inget snack om att Södertälje Kings den här säsongen är det bästa laget i Sverige. Varför är det så? Jag tror vi har kontinuitet från förra året. Men dessutom har kontinuitet liksom från 6-7 år tillbaks, liksom mycket tack vare Vedran och Ludde som har följt vidare traditionen och att vinna och bygga på ett visst sätt och bygga vidare på det, liksom inte kasta hela spelidén för sig när Vedran sticker, utan Ludde kom in, han jobbade med Vedran jättelänge, han tar sina grejer och kör en egen mix liksom, men ändå håller kvar den här traditionen i Södertälje, så att jag tror det är det som är lyckosättet.
att ni har spelat ändå med ganska låg svårighetsgrad. Tror du det är ändå skälet att inte hysta iväg för mycket treor, inte chansa för mycket, utan spela runt så länge det går? Det är ju så, men det kan också bli svårt ibland när vi, för vi byter ju oftast en 2-poäng mot en 3-poäng, när lag får sänk så måste vi förlita oss på vårt försvar som vi skjuter mindre 3-poäng, så att det är liksom... Så det gäller att liksom verkligen lita på vårt system även när det andra laget får sänk och kunna falla tillbaka på defense och ändå kunna hitta mismatch och bästa lägen. Och så. Ska det bli fest nu? Ja, nu blir det fest och annars ut. Eric Adams, he had one hell of a game this evening. I do you think this was your best game for this season? Yes, sir, I think so. I think I had a great game and the biggest game of the season. So I'm glad I could come up and make an impact on this game for this great team. All of us contributed. This is just a great win. Yeah. When the game was 50-50, you took some really important rebounds. Yes, sir. Yeah. How did it feel to be in your position in this game? I just try to keep my edge, just make all the plays I could, just make as many plays as I can, because I knew like those 50-50 plays were going to decide the game. Rose is a great team, and it was a close game like all the way up to like the last 2 minutes, so just had to keep grinding, keep pushing. Can you describe what is the thing with Södertälje Kings this season? It's a family. You see us now, you see coach right here, it's just a family. A family, all of us. They took me in when I first got here, just amazing. Du har Mario Blažević som sköt in där. Okej, how will you remember this season in Sweden? Unforgettable. Unforgettable. Had a great team. Our record speaks for itself. Speaks for just how tight this group is. Like this is just an amazing year. I wouldn't rather have been anywhere else this year. Did you think that you played in Täljehallen and a couple of hundred persons have visited, and now thousands of people and it's amazing. It's amazing. Yeah. Like, this is a great environment. This is like the best environment we played in all season, and it was our home crowd. Yeah. So we're just thankful for everybody who came here, everybody who supported us all year. This gold is just as much a part of this as we are. Thank you, Eric Adams. Oh, Scotty, as they call you. Thank you. Tony Bisazza, you played a lot of years with Södertälje Kings, and now another gold. How does it feel this time? How does it feel this time? Amazing every time. It's my fifth gold, and it's on 50 years anniversary of the club, my 400 game. It's amazing. Everything clicked in the same day. It's just amazing. On the start of the season, nobody saw us as a possible first place in the league, and I don't want to even say about championship, and look at us now, win everything. And yourself, you have some problems with your knee, and now in the decisive game you stepped up and was very, very important. Where do you find all this? Yes, I mean, last 3 years I've been all the time injured in the playoffs, and it's when you are waiting that last end of the season so long, it's so hard when you can't play and give a maximum to it, or you are playing and can't give maximum. It's still swollen. Doctors told me not to play, but just couldn't stay away, and I'm just glad that I helped and not make it worse for the team. I remember not this match, but the game before, when you made your first entrance in the finals and the crowd cheered you. How does it feel in your heart when you are so respected? It's amazing, and it warms the heart to get that from the city and from the crowd, and I just love them all. It's amazing feeling to have that. I must say that they must love you very, very much, because every time you come into the court, they cheer you, and they... what have you done to earn this respect from the crowd? I don't know, but it's love all around, and I love it. Are you staying for the next season? I don't know. Still didn't decide. Am I stop playing, or we'll see. Last 3 years, it's been lots of injuries, and
I have now whole summer to decide, and we'll see. I think you will be welcome if you decide to play again. Thank you.